för Jesper Karlsson. Vrider och vänder. Och så försöker han peta in den där. Och flaggan stannar nere när Isak Kiese Thelin skarvar in 2-0 Sverige. Minst sagt säger, känns det ju otroligt tufft. Ska inte ge upp, här kommer Bejmo in mot första stolpen. Jesper Karlsson i läge, skjuter direkt i mål. Se där ja. Jesper Karlsson drar till direkt och det är en snabb reducering. Och Nygren hämtar bollen i målburen för att sätta igång och komma igång snabbt. Jesper Karlsson. Ja, men det där gör han bra. Hittar också Jordan Larsson. Och då tar Sverige ledningen med 1-0. Det är Jesper Karlsson som gör förarbetet och Jordan Larsson får ju bara slå in den där i öppen kasse mer eller mindre och första landslagsmålet. Kutroner den här gången och så kommer Sverige igen. 2-1 nu grabbar. Jesper Karlsson har Almqvist med sig. Här är Almqvist, går rakt fram. Tar skott i tid och det kommer i mål. Titta, de där omställningarna var det. Och vi har en tvåmålsskytt på Guldfågeln Arena i Kalmar. Det är Pontus Almqvist, fint framspelad den här gången av Jesper Karlsson. Nyblivne Hollandsproffset gör vad då? Ja, 1-0 för Sverige. Och det är klart det är en drömminut. Utvisningen på dubblä och så målet. Först på den, sen här, det är bra läge. Många svenskar som är fria, så blir det en avig fin passning och så är det mål. Svante Ingelsson hittar rätt på en passning från Jesper Karlsson. Här fanns det, det var gud. Tredje landskamp, i 21 landskamp. Här är det läge för nytt mål, Jesper Karlsson. Så har vi 3-0. Och nu är det mål varannan minut, känns det som. Ja, det är det ju faktiskt de två senaste. Trettioandra matchminuten. Sådär ja, samma hörn som på Olympia. Säker straff och Sverige leder 1-0. Svar ja. Nej, jag hade fel, men Jesper Karlsson har rätt och det är det viktigaste, det är 2-0 Sverige. Hur säkra straffar som helst. Såg att han kom där i vrån och då måste han nog dra till. Här är ett bra läge igen för Sverige. Nu då. Han sätter den och då har vi hattrick på Jesper Karlsson. Det blir ett läge och han utnyttjar det hur säkert som helst. Ja, möjligtvis han på den där bollen målvakten, men här går det snabbt. Här går det undan och han har gjort 5 mål på 2 landskamper. I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Wasteman, lazy, she's mad, she's crazy. She ain't the girl you wanna like, you but like a fool one day.